Hej igen! Då ska vi se. Jag ska lösa en uppgift åt er eh, med automatisk dokumentation av din kod. Så eh, Låt oss se hur vi gör den egentligen. Så Som en del i kursmomentet ska du dokumentera din kod med verktyget POP dokumentor Och vad Den gör egentligen, den skannar igenom all, alla, alla såna klasser som du har gjort, kod. och eh, vi bygger upp och ritar upp en klassdiagram och den, den gör en fin klickbar dokumentation där du kan klicka in och titta på olika metoder och medlemsvariabler i klasserna. Och Den använder de här pop dockblock kommentarerna som jag har bett dig att uh, försöka skriva, så sakteliga. Uh. Så jag tänker egentligen, där finns, ja det är inte så mycket vi ska göra. Vi ska göra Make Doc, det är det vi ska göra. Så eh, om vi har tur så kommer allting bara fungera. Jag gör helt enkelt de här stegen eh, här. Och eh, Då ska vi se. En konfigurationsfil står det. POP Doc XML. Vi kan se om jag har den. LS minus LA pop dock, det har jag. More POP-doc. Sådär. Jag har en konfigurationsfil. Den, den säger från vilka kataloger ska verktyget hämta källkoden när den nu genererar det hela. Då. så Den hämtar från source och den hämtar från vendor Anak-source. Bra, då får jag en dokumentation över alla klasser och sånt som finns i Anax, alla dess moduler, så det kan vara trevligt sen. Bra. Hur ska vi då göra? Vi ska göra Make Install. Nej, äh, det ska vi inte göra. Eh, det första vi måste göra är att skapa en katalog. Har jag en sån katalog? Eh, make doc. Det behöver jag. Dock, det första jag behöver är en Make är en dokumentkatalog, för i Make-filen som kommer sköta allt det här åt oss, så tittar den om den katalogen finns, och om den finns så kommer det här att fungera. Men vi måste installera i alla fall. Det tar en liten stund för den att installera, och du ser att den här installerar POP dokumentor och laddar ner den och så installeras alla andra olika testprogram. Vi kunde ju köra, jag tror jag visade det här förra gången, Make test. Grönt alltihopa och det här kommer vi jobba vidare med i nästa kursmoment när vi börjar med enhetstester. Men nu ska vi göra Make dock. Första gången som vi kör det. Eh, massa saker genereras. Eh, om jag sedan har ändrat och uppdaterat min kod så kan jag köra det en gång till. Och... Eh, Saker genereras igen. Allting som, han, som skapas nu den ligger i DOC-katalogen och där ligger en API-katalog. Där ligger massa saker. Vi kan, Framförallt så ligger det en index mot fil Så jag skulle nu kunna... Firefox på DOC API helt enkelt. Öppna upp webbläsaren mot den katalogen, klicka på indexsidan och bang! Automatgenererad dokumentation. Och Det här kan du se som ett... Det här ska du inte se att det ersätter UML-skissen och klassdiagram som vi pratade om tidigare. Du ska se det som ett komplement till det. och Du ska se det som att man jobbar i olika steg av sin utveckling. UML och design och modellering är väldigt viktigt när man håller på att skissar upp nya saker. Hur ska det se ut? Sen kodar man och så blir det lite annorlunda. Och Sen när man ska dokumentera i slutändan, så här är nuvarande läge, då behöver man inte gå tillbaka och uppdatera sin modelleringsdokumentation. Det känns ju jätteudda. Då skriver vi Make Doc, bang, bara rätt in med det. Ädda det och lägga till det på repot och kanske till och med väljer att pusha upp det på GitHub om vi nu skulle vilja göra det. Så här ser det ut. Anax. Nu har jag inte några egna klasser här så att jag har bara Anax-klass. Jag har inte lagt till egna saker i source. Vi ska göra det i detta kursmomentet. Och Man kan till exempel se på vilka olika klasser som finns. Man kan ta upp dem, man kan få en summering vad den gör för någonting, man ser olika properties som finns i den, man ser metoderna. Och man får ut de här eh, kommentarerna som kommer ifrån Docblock kommentarerna Make-doc, det måste vara en av de eh, mer enklare uppgifterna som vi har, förutsatt att allting funkar naturligtvis. Då. Eh, magin i make-filen. Men... Eh, Kör på och uh, se lite vad MakeDock kan göra för dig så syns vi snart. Ha det gott!